Ja, välkomna till... Jo, idag ögonblick. Jag ska ha min stav med. Ja, vi byder välkommen till Bambi i snön. Version nummer 3. Ja, nu får... Vad säger ni? Säg någonting. Hejsan! Ja. Nu får Anja visa oss hur man drar på skidor här i Sveriges land. Det är väldigt bra. Ja. Hejsan! Hej. Hej. Okej, nu kommer det navnet. Ja. Har ni någonting att säga till den turen? Väldigt bra skibackar men